Kontorsdag idag, jobbar här. Ja, nice. Alltså, ja. Ganska bra dag ändå, tycker jag. Bra ändå. Ja, ja, ganska bra dag ändå. Nej, inte så mycket dåligt som kan hända då, ändå. Så, tycker jag ändå. Allt känns ändå väldigt... Oh. Vad fan gör du? Fan, rutan... Nej! Ah, vad fan! Ah! Jag ramlade! Nej, vad gör du? Ah! Nej! No! Känns som att jag har helt video och idag ska jag och Emil köra deathmatch eftersom att, ja, jag vill ju göra det nu, alltså för eftersom att han kastade ut mig genom fönstret, förstörde min kontor. Alltså jag är faktiskt väldigt sur, så jag ska göra revenge och ja, så att jag har förberett mina vapen här och jag ska gå in nu. Vi får se vad han gör, eller jag skulle tro att han är här inne, vi får se. Den lilla jäkla. Aha. Hej, hörru! Aha. Mitt kontor nu. Nej, fan, det här är mitt ställe! Ah! Ah, känn på den där som är en slag. Bam! Nej! Haha! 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 Ah. Nu ska jag döda dig, för att du förstörde min kontorsdag! Ah! Kolla där! Så där går det när man muckar med mig. Nej! Nej, hörru, vad gör du? Vilka vapen får man ändå använda den här? Alla vapen förutom inga. Alla vapen förutom rocket launcher. Ah! Haha! Nej! Nej! Haha! Men... Nej... Asså, det... Men ja, det där, det ska jag inte ha med nu, men ja... Nu dog du också. Jag råkar hoppa hit. Ja. Lyda! Nej! Men! Så där känner jag om det. Vad gör du? Jag hör det, det är lite läskigt faktiskt. Jag höll på att dö. Alltså, replay på det där alltså, för jag såg inte att jag sköt och jag träffade ändå. Jag vet inte om det är så jävla nice, kör med replay, men... Och det stämmer, i den här videon så kommer vi att revisita The Walter White House som vi hade med i första Deathmatch-videon. Det här är den tredje och... Vita huset. Jajamän, det vita huset. Ni som... Walter Vitus. Ja. Det där var bra! Och du flög ut genom fönstret. Hej, hej! Du skjuter med min döda kropp! Alltså... Oj! Nej! Alltså... Jag höll på att ramla ut. Oj! Det är nästan som man borde förbjuda crossbow, bara för man båda använder ju den, och det är det enda vapen man använder. Okej, vi förbjuder den då. Ja, crossbow och RPG'n är förbjudna. Ja. Alltså... Nej, jag skriker inte, eller jag menar, jag flyger inte, eller jag menar, jag... Då för mig skriker de inte. Alltså, nej. Nej. Fast... Det var hej, hallå. Hej, det funkar. Jag men... det funkar. Du fuskar med det. Men det är okej när jag gör. Du oborrar. Luta. Vadå? Dö. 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 Nej. Åh! Vadå? Jag överlevde! Jaha, du gjorde en sån där save. Din lilla räkel! Jag ska... När jag var på väg in så sköt jag ut mig igen. Oh, den där var roligt ont!
Alltså den där låter bro. Kan ni sluta? Det lät jättejobbigt. Haha, lall. Vi förbjuder assault riflen. Inte SMG eller assault rifle. Varför får man inte SMG för? Okej, nu får man bara... man får bara shotgun och man får bara magnum och pistol och crowbar. Och grenade. Ja. Fast grenade är, dock, grenade är ganska fusk. Ska vi inte ta bort den också? Jag gör det. Ta bort alla då. Ta bort alla medan som är på. Jag dog innan. Haha, lol. Nej. Du har 27 dödar. Du har dött 27 gånger lyckats. Alltså. Ja. Men det är bara coolt. Det är bara coolingar som... Åh nej! Mer än hälften av dem. YOLO! Jag är bäst. Ingen protest. Lacka häst. Jag har redan varit det. Åh! Nej! Nu jävlar ska jag göra revenge 2! Jävla vad jag vann den här bara för att på skicklighet. Va? Du har dött 40 gånger. Och jag har 22 kills. Jag vann på så här smarthet liksom. Åh, vad smart han är. Han använder clicker hacker. Nu kommer nästa bana. Då det finns då en serie som heter Breaking Bad. Och då finns det en snubbe där som heter Walter White. Och ja, det här är då hans hem. Jag är Walter White. Är det Walter White? Ja, jag vill vara där. Okej, då är jag är mig själv. Nu har vi börjat om allt. Alla vapen är tillåtna förutom RPG:n. Så vi får använda crossbowen också. Nu har Walter White... Walter White, han har sett sina sista dagar nu i livet. Det här är Breaking Bad The Ending. I'm here! I'm here! Ooh, yes! Ah! Ah! Men sluta! Men, du bara står ju där! Ja men, det är jättelätt! Jaha, du gör en sån där, ja. Alltså! Alltså... Alltså, vad fan! Aj. Det är på riktigt skills bara. Oh. Nice! Vi kör en annan vapen, vi kör revolver. Ah! Ah! Du stängde in mig, det är fusk! Nej! Nej, jag vill gömma mig, men den förstör min dagla din! Så. Lita. Alltså, vad fan, alltså. Alltså! Yes! Nej men asså, seriöst. Ej, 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 ej. Vad fan har du gjort det? Men du har förstört allt idag. Jag är Mr. Vit. Mr. Lolle. Men jag tänker så här ändå, att om du ska vara så jävla ska jag... Sista målet vinner. Jära, nej. Nej, det där, okay, det är fusk. Nu, för nu har vi lika mycket. Okej, okay, nu. Haha, Lolle vann, Lolle vann. Och du, jag vann med mest kills. Lala, och de som tycker jag vann, de får ta, skriva hashtag Lucas King, Walter, nej, Lucas, Lucas the ultimate one. De som gillar, de som är på Emil, de skriver Pro Emil vann. Och ni är också pro i såna fall, ni fan gigachats. Okej, okay, jag kommer att swisha 2000 spänn till varenda en som skriver 2500 miljoner. Om ni skriver mig en gång, då har ni gett mig 100 röster. Ja, om ni skriver mig, då har ni gett mig kvintiljoners röster, oändligt, och stjärnstopp, så det inte går att vinna. Om ni har skrivit min en gång, då är det alltid en mer än Lukas. Ja, visst. Vi kommer inte få några kommentarer. Nej. Oh my god, du bara blev kickad. Ja, du, jag blev kickad av dig. Vänta lite nu, betyder det att Emil var aldrig med? Det var ju Mr. Vit. Aha, just det, Mr. Vit.
I alla fall, hoppas ni tyckte videon var bra. Glöm inte att likea, prenumerera, slå på notisklockan. Vi ses i nästa video, ha det bra. Och hej då. Vi ska säga hej då samtidigt. Hej då. Hej då. Vi ska säga hej då länge. Hej då. Kan du säga längre? Hej då. Hej då.